Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Herren vare med er. Herren välsigne dig. Kära kristna församling, idag på Kristi himmelfärds dag påminns vi om härlighetens sken som vi just sjöng om i salmen. De människor som mött ljuset från himlen som ett annat ljus än solens ljus har för det mesta blivit skräckslagna och rädda. De har rakt in i märgen känt att de inte passar in i ljuset i fullkomlighetens och renhetens värld. Samma känsla kan också du och jag ha ibland när vi märker att vi inte är de människor som vi själva önskar att vi vore eller som Gud vill att vi ska vara. Då hjälper bara en sak, nämligen att vi vänder oss till Gud och ber honom om hjälp, om nåd och förbarmande. Och det ska vi göra nu när vi stämmer in i syndabekännelsens ord. Vi använder den andra bekännelsen i formuläret. Vi ber och bekänner tillsammans. Gud vår far, i dopet blev vi dina barn. Du förde oss från mörker till ljus och tog oss in i ditt rike. Men vi har inte levat så som dina barn borde. Vi har inte lyssnat till din röst och inte följt din vilja. Vi bekänner tyst det som nu tynger vårt sinne. Gud, förbarma dig över oss för din sons Jesu Kristi skull. Rena oss och förlåt oss våra synder och hjälp oss att ta emot hjälparen, den helige Ande. Jesus säger till dig, du som har kommit hit till kyrkan idag och som för en stund sedan har bett om dina synders förlåtelse, om nåd och varmhärtighet. Jesus säger till dig, var inte orolig, mitt barn. Dina synder är förlåtna och jag är med dig alla dagar intill tidens slut. Som hans tjänare försäkrar jag dig att denna nåd är sann och verklig både i himmelen och på jorden, idag och i evighet. Dina synder är dig förlåtna i Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen. Vi tackar för förlåtelsen. Kära himmelske far, tack för att du förlåter oss våra synder för Jesus skull. Hjälp oss att leva i din nåd. Amen. Father, call on us.
Låt oss be. Gud, himmelske far, på förklaringsberget uppenbarade du Jesu himmelska härlighet. Upplys våra hjärtan med ditt ord och din ande, så att vi litar på den frälsning som din sons död och uppståndelse har gett oss. Led oss i det ljus som du lät lysa i honom, och låt oss med honom få vara med dig i ditt rike, både här på jorden och i himmelen. Hör oss, du som är sonen och den helige ande, lever och härskar i evighet. Amen. Vi lyssnar nu till dagens bibelläsningar. Dagens första läsning är från Andra Moseboken, 24 kapitlet. Herren sa till Mose: gå upp till mig på berget och stanna där, så ska jag ge dig stentavlorna och lagen och buden som jag har skrivit för att undervisa folket. Mose gav sig av tillsammans med sin tjänare Josua och gick upp på Guds berg. Till det äldste sade han: stanna här och vänta tills vi kommer tillbaka till er. Aaron och Hur är ju kvar hos er. Den som vill få något ärende avgjort kan vända sig till dem. När Mose hade gått upp på berget täcktes det av ett moln. Herrens härlighet vilade över Sinaiberget och molnet täckte det i 6 dagar. Den 7:e dagen ropade han till Mose ur molnet. Och israeliterna såg Herrens härlighet som en förtärande eld på toppen av berget. Mose gick in i molnet och upp på berget och stannade där i 40 dagar och 40 nätter. Så lyder Herrens ord. Du är värdig att lovas.
och sjung. Du är värdig allt lov. Du är värdig allt lov, bara du. Du har frälst oss med ditt blod. Du är värdig allt lov, bara du. Du har frälst oss med ditt blod. Du är värdig allt lov, bara du. Du har frälst oss med ditt blod. Du är värdig allt lov, bara du. Du har frälst oss med ditt blod. Andra läsningen är från Petrus andra brev, första kapitlet. Det var inte några skickligt hopdiktade sagor jag byggde på när jag för er förkunnade vår Herre Jesu Kristi makt och hans ankomst, utan jag hade med egna ögon sett honom i hans majestät. Ty han mottog ära och härlighet från Gud, sin fader, när en röst kom till honom ur denna majestätiska härlighet. Detta är min älskade son, honom har jag utvalt. Den rösten hörde jag själv komma från himlen när jag var med honom på det heliga berget. Så lyder Herrens ord. Saligheten ej ser det all
mer än vad vi älskar namn. O Kristus, redan här på jord, låt dig för oss förklaras. Lys oss med kraften av ditt ord, låt oss i dig bevaras. Så att i himmel en gång vi ska få prisa dig med sång bland dem som du har frälsat. Vi reser oss för att lyssna till dagens heliga evangelium ifrån Lukas 9:e kapitel. Ungefär en vecka senare tog Jesus med sig Petrus och Johannes och Jakob och gick upp på berget för att be. Medan han bad förvandlades hans ansikte och hans kläder blev vita och lysande. Och två män samtalade med honom. Det var Mose och Elia som visade sig i härlighet och de talade om hans uttåg ur världen som han skulle fullborda i Jerusalem. Petrus och de andra hade fallit i djup sömn men vaknade och såg hans härlighet och de båda männen som stod tillsammans med honom. När dessa skulle lämna honom sade Petrus till Jesus: Mästare, det är bra att vi är med. Låt oss göra tre hyddor, en för dig och en för Mose och en för Elia. Han visste inte vad han sa. Men medan han talade kom ett moln och sänkte sig över dem och när det försvann i molnet blev lärjungarna förskräckta. En röst hördes ur molnet: Detta min son, den utvalde, lyssna till honom. Och när rösten ljöd stod Jesus där ensam. Lärjungarna teg om vad de hade sett och vid den tiden berättade de ingenting för någon. Så lyder det heliga evangeliet. Gud, varför visar du dig inte mera? Visar att du finns. Visar att du är med i livets olika händelser. Ungefär den här frågan kämpar nästan alla kristna med någon gång i livet. Frågan om Guds gömdhet är ingen lätt fråga för vår mänskliga hjärna. Varför är det ibland på det sättet att det känns som att Gud inte hör mina böner eller är närvarande i mina bekymmer och problem och utmaningar? Kristi förklaringsdag lyfter fram en av de händelser då Gud sannoliken och på många sätt visade att han finns och än mera vad han tänker och vad han vill. Och till den här händelsen så finns tre vittnen, tre apostlar. De var ögon- och öronvittnen till det som hände där på förklaringsberget. Och det här kan föra våra tankar till en regel om antalet vittnen till olika saker som fanns både i gamla och nya testamentet. Och där regeln var den att varje sak skulle avgöras efter två eller tre vittnens ord. Och de tre vittnena, de var Petrus, Jakob och Johannes, den här inre kretsen som Jesus hade med.
kanske en slags ledningsgrupp bland lärjungarna. Och jag vill rakt hoppa till vad två av de här vittnena sen senare skrev om den här händelsen. Vad Johannes och Petrus skrev i breven och i evangeliet. Och det här var ju sen när de hade mognat i sin tro och smält det de fick vara med om. Den här evangeliet slutar ju med att de just då när det hade hänt liksom tegs om muren, då sa de ingenting och berättade ingenting. Men det gjorde de senare. Och jag börjar med Johannes från evangeliet där första kapitlet. Och ordet blev kött och bodde bland oss och vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från fadern. Han var full av nåd och sanning. Johannes alltså minns sen långt senare det här, vi såg hans härlighet. Jesus han visar sig på förklaringsberget i ett uthärdligt ljus. I en himmelsk strålglans som till och med verkar ha varit behaglig eftersom Petrus gärna hade stannat kvar. När Mose enligt dagens gammaltestamentliga text talade med Gud, när han fick de 10 budorden, strålade hans ansikte. Men den strålningen den var skrämmande. Och Mose han måste sätta en mask, en visir framför ansiktet för att skydda folket från den skrämmande strålningen. Och det här kan påminna oss om Guds helighet, hans renhet och avskildhet från synd och från mörker. Det är någonting som skär sig när ljuset från Gud i himmelen möter oss människor. Och fastän ljuset på förklaringsberget var uthärdligt och behagligt blev de 3 lärjungarna ändå skrämda sen senare. Och exakt vad de blev skrämda av så kanske inte riktigt tydligt, men åtminstone enligt ett evangelium så verkade det att de blev rädda av den här rösten från himlen. Guds röst som bekräftade vem Jesus var underströk hans gudom. Men sen när de hade blivit rädda och skrämda där så kom ändå som avslutning och det som stannade både i tanke och känsla var Jesu tröstande ord. Stig upp och var inte förskräckta. Och det var kanske bland annat därför och det som Johannes sen senare fick erfara av Jesus som han också sen skriver att han var full av nåd och sanning. Och som jag redan har nämnt så är ju en av Bibelns största sanningar att Gud är helig och vi människor är syndare. Och att det redan sen syndafallet finns en ridå mellan oss och Gud. Men att Jesus kom för att bryta igenom den här ridån med nåden, trösten, upprättandet av fallna syndare. Och Jesus han var full av både nåd och sanning, en perfekt harmoni. Det brukar ju vara ganska svårt att få den där perfekta harmonin mellan nåd och sanning. Bland kanske förkunnare och bland kyrkor i världen. Men i Jesus finns den här perfekta harmonin. Och det kunde inte bli perfekt med mindre att Jesus led och dog försoningsdöden på korset. Och det var ju det som Jesus diskuterade med och blev peppad liksom för av Mose och Elia att inte backa trots att han visste vad det skulle betyda utan gå in i lidandet. Och just därför så får också vi ta emot nåden och sanningen.
Och sen Petrus, han skriver så här. Och det har vi redan hört, men jag upprepar det. Det var inga utstuderade myter vi följde när vi förkunnade vår Herres Jesu Kristi makt och hans ankomst för er. Utan vi var ögonvittnen till hans majestät. Han fick ära och härlighet från Gud Fadern när rösten kom till honom från den majestätiska härligheten. Han är min son, min älskade, i honom har jag min glädje. Den rösten hörde vi själva från himlen när vi var med honom på det heliga berget. Så mycket fastare står nu det profetiska ordet för oss. Och ni gör rätt i att hålla er till det, som till ett ljus som lyser på en dyster plats, tills dagen gryr och morgonstjärnan går upp i era hjärtan. Petrus, han understryker den historiska tillförlitligheten beträffande det som hände där på förklaringsberget. Att Jesu ansikte började lysa som solen och att hans kläder blev skinande vita är ju sannerligen spektakulärt och sensationellt. Så pass mycket att många skeptiker gärna förpassar den här berättelsen till det som ibland brukar kallas historiens skräpkammare, nämligen att det här är nu myter och sagor och det här kan ju inte ha hänt på riktigt. Men Petrus, han säger, det här hände faktiskt, jag var med. Jag såg, jag hörde med egna ögon och öron. Det är rena rama historiska fakta. Sen lyfter Petrus fram Gudfaderns egen bekräftelse på att människan Jesus också är Guds son. Och det här kanske kom som en chock för lärjungarna. De hade kanske lite ana hur det kunde vara, men de hade aldrig trott det här som sades i rösten från himlen. Och Jesus, eller Petrus, tar sen fram det lidande som bekännande kristna ofta får uppleva. Att vara kristen kan bli som att vara i en mörk och dyster tillvaro. Och när Petrus skrev det här brevet, andra Peterbrevet, var det strax före sin egen martyrdöd under kejsar Neros tid, när de kristna fick utstå mycket lidande och förakt för bland annat kristna grundsanningar. Och det kommer Petrus längre fram i brevet fram till när han skriver så här. Framförallt ska ni veta att i de sista dagarna kommer hånfulla människor som drivs av sina begär och som hånar er och säger: hur går det med löftet om hans återkomst? Sedan fäderna dog har ju allt fortsatt precis som det var sedan skapelsens början. Petrus, han befann sig i lidande och förakt för den kristna tron. Och det var liksom ett mörkt och dystert landskap. Och det gjorde också många som Petrus skrev till. Det var inte lätt att vara kristen. Det var raka rör från apostlarna. Det var inte inlindat, utan det var tydligt och klart. Och det väckte också reaktioner. Men han fick ändå, eller minnet från förklaringsberget kom liksom fram för honom. Han mindes vad han hade sett och vad han hade hört. Och det här minnet, det gav honom kraft och det gav honom hopp. Han hade fått se ljuset från den himmelska världen. Och han var inte osäker vart han var på väg. Han visste vart han var på väg. Och den uppmaning som ju Petrus avslutar med i de verser jag har läst, så är en uppmaning till oss att hålla oss till Guds ord. Och vi behöver Guds ord för att fortsättningsvis kunna tro på Jesus, orka bekänna Jesus, uthärda föraktet för kristna grundsanningar
och bevara kärleken till våra medmänniskor. Gud, varför visar du dig inte mera? Visar att du finns och är med i livets händelser. Och jag vill avsluta med två enkla svar på den frågan. Och det första svaret är det här. Gud kanske håller sig gömd och det är mycket vi inte kan förklara i vad när Gud uppenbarar sig och när han inte gör det. Men han är aldrig frånvarande. Han är alltid närvarande. Och Gud han hade haft all orsak att förbli i den behagliga tillvaron i himlen. Men ändå gjorde han omaket att genom Jesus stiga ner på jorden, lida och dö för att vi skulle få del av den himmelska härligheten, få del av nåd och sanning. Gud kanske håller sig gömd, men han är inte frånvarande. Och sen det andra, Gud uppenbarar sig kontinuerligt, främst genom Bibeln, dopet, nattvarden och sina nutida vittnen. Och när det är på det sättet så ska inte du eller jag hålla oss gömda för Gud. Vi ska inte vara frånvarande när och på de platser Gud är närvarande. Vi reser oss nu för att tillsammans bekänna vår gemensamma kristna tro. Jag tror på Gud Fadern, den allsmäktige himlens och jordens skapare. Och på Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre, som blev avlad av den helige Ande, föddes av jungfrun Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes. Steg ner till dödsriket, uppstod på tredje dagen från de döda. Steg upp till himlarna, sitter på Guds, den allsmäktige faderns högra sida och skall komma därifrån för att döma levande och döda. Och på den helige ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det eviga livet. Herren över livet och döden har redan kallat följande medlem av vår församling. Bertel Johannes Ollus, som dog den 3/7 i en ålder av 85 år. Låt oss stilla be. Gud, du som är helig men också skänker all nåd och som är Herre över liv och död. Nu har Bertel Ollus lämnat vår gemenskap.
Tack för de dagar och de år och de stunder vi fick leva tillsammans med honom. Trösta dem som sörjer sina nära med hoppet om uppståndelse och evigt liv. Amen. Så några ord om det som händer här i församlingen den här veckan. Idag klockan 13 är det sommarfest i Österö bönehus. På onsdagen klockan 19 är det aftonmusik med sommarsånger i Maxmo kyrka. På lördagen den 24 klockan 19 är det sommarfest i Keskis bönehus. Och nästa söndag är det två gudstjänster i vår församling klockan 10 här i Vörå och klockan 12 i Orovais. Och kollekten idag ger vi till Veteranansvar RF för regionala kyrkodagar i svenska föreningar. Låt oss be. Jag tackar dig, Herre Jesus, för varje skymt av din härlighet som jag har fått se och för alla de lyckliga stunder jag har fått uppleva i din närhet, kringstrålad av ditt ljus. Du vet att jag gärna hade velat bli bofast där och fått bygga mig en hydda
Men eftersom det inte är din vilja, tackar jag dig också för att du för mig ner igen i hettan och dammet och oron och kampen bland människorna. Vi ber för alla som har svårt att tro på dig. Väck du tro och tillit till dig. Låt dem som känt dig men glömt dig återfinna vad de en gång hade. Hjälp nya människor att upptäcka din härlighet som sträcker sig genom tid och rum. Sänd längtan efter att inte bara se världens skönhet utan också lära känna dig som håller tillvaron i din hand. Vi ber för alla barn och ungdomar. Låt dem finna trygghet och hopp i dig. Bevara dem från allt ont på nätet och i livet. Ge ungdomarna en uppgift och en plats. Ge alla ett bra sommarlov som ger kraft och inspiration att börja en ny skoltermin. Vi ber för dem som är sjuka. Ge dem hälsa. Vi ber för de gamla. Ge dem styrka. Vi ber för alla politiska ledare. Ge dem vishet. Vi ber för dem som drabbats av brand, torka, översvämning, krig, förföljelse och svält. Vi ber om väckelse i världen, i vår församling och hos var och en av oss. Välsigna vår församlingsmissionärer, ge dem frimodighet och styrka. Jesus Kristus, du har ju gått med mig hela vägen och jag vet att din härlighet har varit där och omslutit mig även när jag bara såg gråväder och slitsamt arbete och dåliga resultat. Jag tackar dig för nåden att få lyfta upp mina ögon och se dig alena och veta att där du är, där är också all Guds härlighet. Amen. Kristus är oss nära.
Herren är mitt ibland oss. Lyft era hjärtan till Gud. Våra hjärtan är hos Herren. Låt oss tacka Gud vår Herre. Han är värd vår tack och lov. Sannerligen, du ensam är värd att vi överallt och alltid tackar och lovar dig, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du sänt till världen som frälsare för att vi genom hans död ska få förlåtelse för våra synder och genom hans uppståndelse vinna evigt liv. Därför vill vi med änglarna och alla heliga prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Helig, helig, Herre Gud allsmäktig. Himlarna och jorden är fulla av din härlighet. Hosianna i höjden. Välsignad som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Helige Fader, hela skapelsen lovsjunger dig livgivare. Du lämnade inte din skapelse i syndens och dödens våld, utan lät din son födas som människa för att rädda oss. Vi tackar dig för frälsningen som du har berett oss genom hans fullkomliga offer på korset. Han betalade vår skuld och stiftade frid mellan dig och oss. Den natten då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd. Tackade Gud, bröt det och gav åt sina lärjungar och sade: tag och ät. Detta min kropp som offras för er. Gör detta till minne av mig. Likaså tog han bägaren, tackade Gud och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Vi gläds över det som din son har gjort för oss och firar denna heliga måltid där vi får del av frälsningens hemlighet. Vi minns hans död, uppståndelse och himmelsfärd. Vi väntar på hans återkomst till härlighet. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Sänd din helige ande att välsigna oss så att vi tro tar emot din sons kropp och blod. Förena oss med honom och med varandra. Låt oss bli en kropp, ett levande offer i Kristus. Genom honom, med honom och i honom tillhör dig allsmäktige Fader, den helige andes enhet, ära och härlighet, alltid och i evighet. Och hör oss när vi tillsammans ber din egen bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo.
Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herrens frid vare med er. Herrens frid vare med dig. O Guds land, som är världens synd, förbarma dig över oss. O Guds land, som bär världens synd, förbarma dig över oss. O Guds lamm, som bär världens synd, i oss din Jesus säger, kom till mig alla ni som arbetar och är betungade, jag ska skänka er vila. Kristi kropp för dig utgiven. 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 Kristi kropp för dig utgiven.
Kristi kropp. Och det är ju ett liv. Kristi kropp. Tack för den seger som du har. Tack att ditt blod renar mig. Tack att du uppstod igen. Tack för Golgata. Tack för den seger som du vann. Kristi kropp för dig, Gud Himmel. Tack att ditt blod renar mig. Kristi kropp för dig, Gud Himmel. Tack att du uppstod igen. Tack att du uppstod igen, Jesus. Tack för Gud Himmel. Tack för den seger som du vann. Tack att ditt blod renar mig. Tack att du uppstod igen. Tack för Golgata. Tack för den seger som du har. Tack att ditt blod renar mig. Kristi kropp för dig ut. Tack att du uppstod igen. Kristi kropp. Tack att du uppstod igen. Tack att du kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi blod för dig utgjutet.
Må vår Herres Jesu Kristi kropp och blod, som vi nu har mottagit, bevara vår kropp, själ och ande till det eviga livet. Gå i Herrens frid. Låt oss ännu tacka och be. Himmelske far, vi tackar dig för din gode helige ande, ditt ljus i vårt mörker, din kraft i vår svaghet. Du ger vårt hjärta frid och stärker i oss tron på Jesus Kristus, som har gett oss sin kropp och sitt blod i den heliga nattvarden. Låt din härlighet och din frälsning förkunnas i hela världen. Låt den stora skaran från alla folk snart församlas i ditt rike. Amen. Låt oss tacka Herren. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.